Hallå hallå! Lukas här. Och i det här avsnittet kommer ni bland annat få se det här. Vad fan händer? Det här. Nej! Och det här. Ja! Oh my god! Så om det så kul ut så är det bara ett litet smakprov och allt som kommer. Häng med! De vill förlora. Jag knäpp. Jag fastnade! Jag fastnade på den här blodlådan. Lobby. Ja. Utanför lobbyn. Jag är död för jag har fastnat för jag kan inte den här. Oj. Hjälp. Aj jävlar. Ja, jag är bäst alltså, what the fuck. Han kan springa av här. Ja, nu har han kontroll över momentet. Tennis! Men han har inte kontroll över Johan! Har han inte? Nej, det är Pjöps. Det var jag som nejdade i appa. Jaha. En flash aid. Bomben mot B. Är det så att vi kan spela den till och med? Smaka mot. Nej. Ta den. Ta den. Jag går av efter alltså. Jajamän! Det är mycket. Kan du skjuta sig nu, Grim? Släpp honom igen. Alltså. Bomben ligger. Man är ägd av den sajten som absolut ljudar. Fan alltså. Nu har vi uppe. Det är bara två till. Det är ingen där sen. De var på sajt. De har plantat mot elevator där också. Du har en smoke. Det var inte så klar, jag sa det. En rätt så kass baj i och för sig. Ja, jag är lite dålig i morgon. Undrar vad Grim kollar på. Va? Hur fan kan han röra sig innan han är på toppen? Det är väldigt, väldigt precis det Grim håller på med. Det är därför vi har tajmat. Det ser helt absurt ut. Vadå, han kollar upp i luften? Ja, men han gör ju det helt perfekt. Han ser ju perfekt i en cirkel också. Det är ju no way att Grim gör det där med meningen. Hur får man det bli så då? Ja, men precis. Jag vet inte hur fan gör han. Åh nej, killar, det är ju rullande. Det kanske skulle ha köpt. Han springer iväg. Vi måste köpa. Vad gör Grim? Han togglade på. Vad fan händer? Vad händer? Ja, det är min PS5-kontroll. Vad händer? Fan, jag kommer åka dit för fusk nu. Vad händer? What the fuck? Du typ sköt ett skott och han blev förvirrad och sköt en kompis. Fan har gått den vägen. Ramp. Skott. Yes! Easy. Here we live in. Han fick jag. Ja,
Yes! Ja, det är så bra! Exakt! Alltså, den första killen var ju bland det cleanaste jag gjort. Plantade öppet. Hoppade ner heaven. Okej, okay, jag låter det. Jag skulle vilja döda honom. Gubbar, det här är inte bra. Nej! Nej, det är vi... Det där var lågt. Nej, det var hem från igår. Men det var inte ens jag som dödade honom. Ja, det var det bästa. Hur lång? Nej, han kan auto. Åh, jag blir dinkad. Åh, jävlar. Han visste att jag kom bak. Och mid. Yes. Yes. Ja, de trodde att du var så jävla låg och så var du ja. Inte det. Nej. Nu har vi båda förbrukat varsitt fullt och hoppet. Nej! Eller. En var libba, Kalle. Ja. De döffar inte, va? Oh my god! Oh my god! Kalle! Varför siktade han där? Tyst. Ja, jag hade en. Två CT. Han släppte. Han släppte. Åh! Oh. Oh. Det är en bilaka. Nice. Va? Jävlar. Hilt att överleva det där alltså. Ja. Nej. Jag går och lägger mig. Ja. Så gott. Nej, bakom honom. Jag är bäst! Oh my fucking god, jag är bäst! Den är heaven. Yeah. I'm setting it down here. Yeah, double two. Oh my... Höger tror jag. Ja, höger. Va? Jo. Nej! Oj, vilken kulor! Ja, den där går inte av för att hacka. Tack för kolen, jag var helt säker på att han var short. Jag ska köra en play nu. man vet att man har något. Jag ska bara kolla på vad Grim ska göra. Det är mitt quest. Du ska bara kolla på honom under hela runden. Ja, jag vill se vad detta är för play. En kommer lång i alla fall. Fail, nej. Nej, jag missade! Nej! Echo. Eller vad menar sista rundan? Kurs. Sista var det också. Jag tror fan. Ja, platt. Snyggt. Sista site, va? Ja! Oh my god! Bakom dig. Den är precis på den. Där var den. Jävlar, vilken... Ace. Ja, det var snyggt det då. Jag tror att jag måste... En kom ut appa. Nära appa. Ja, de är inte har det. Bra. Kan jag ta alla tre? En appa till. Och han blir jättemycket skadad. Jag tror han är minus 120.
Han var inte alls jättemycket skada, han är i nej, men det var inte han. Det var inte han. Jag fick assist på båda sista, hur mycket skada gick det verkligen? Nej, jag snackar bara om dig. Du träffar, alltså, du träffar honom med Naden och Molotoven. Båda dem. Jag är kvar på Nej. Han fick så mycket stryk. Ja, men jag vet hos din mamma. Är det där fishotellet eller? Nej, det är där hotellet. Gör kukas jävlar. Kukas. Oj, ja, ja. Yes. Kör. Nej, skit i det. Nej, det är inte. Go. Ja! Kör! Det var några bra exits i alla fall. Ja, väldigt bra. Nej! Yes! 2-3. Kittet ligger här. Det är bra. Och det är inte bra att han... Åh, det är knäpp! Jättesnyggt. Båda sitter, sitter. Oj. Vilket Karl, sikt, aim. Bra hill. Ni kan nog ta oss den nästa bomben. Ta bomben. Grym. Ja, flashen. Kämpa. Det gick på kniven där. Ja, det var fint. Den är lång. Bra. Kåra. Alltså han bara står och väntar. Åh! Jättegrym! Yes! Alltså, vad bra vi tre gör det. Hild, Chappe och Grim. Den rundan var helt fantastisk. Med lite alkohol i som andedräkt och ja, nej, med slangen. Och kolla hödan. Med slangen. Ja, det är 600 HP. Vad coolt att hödan dör av bomben. What the fuck? Va? Ja, faktiskt. Det är faktiskt coolt ju. Ja. Aj! En till! Fan! Fuck me. Det var nej också. Oh. Nice. Snyggt. Helt underbart. Vilket game. Och han dör också. Nej, den höger. Den vänster. Midside. Hon kappar. Nice. Brutalt, han svarar. Han fick det. Alltså, är jag... Vad händer? Oh my god!